Follow fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike Testar. I samarbete med Proviva SE så har jag fått ett uppdrag och testa en sån här Proviva. Och det är då med dragfrukt och guava. Sen är det då både druva, äpple, banan. Och den är naturligt på C-vitamin och det är en liter i den. Och det är miljarder goda bakterier i de här rackarna. Så att det är dragfrukt 3,5% och banan och lite puré och grejer. Lite havremjölk och lite allt möjligt gott i den. Jag tänkte ta och öppna och smaka den här rackaren. Då ska vi se. Jag så skaka mig i stålbunden. Då får vi göra det innan. Han vet inte fan kan vara man får ut ur den. Då ska vi se. Där kom klicket. Oj! Var den så rinnande? Jag trodde att det var någon yoghurtaktigt. Så jag plockade fram en sked. För jag tänkte att man kanske ska äta den så. Men den här skulle man dricka. Och den är ju vinröd. Den här. Och det borde jag ha stått efter den här dragfrukten. För den är ju rödaktig. Men vi får testa och se hur den här är. Första smak jag fick direkt var att den var just lite suraktig citronsmak sådär. Den är inte söt. Men den är frisk i smaken. Jag vet inte riktigt vad man kan jämföra den med. Men står här något annat roligt på den här rackaren som kan vara värt att veta? Nej, det står ingenting. Nej, för det var en ny jubileumsmak det här som man skulle testa. Riktigt, riktigt frisk är den. Så ett sånt här glas på morgonen, det lär nog sätta sprätt på hela jävla kistan. Jag vet inte hur mycket socker de innehåller egentligen, för att det är ju inget tillsatt socker i denna. Och den är utan sötningsmedel, så det är inget sånt där alls i den. Så den innehåller, vi kan se nu här, cirka 1 deciliter då 100 gram, då har den bara 39 kalorier. Så det är till och med mindre än vad mjölk har. Den har 45 har jag för mig. Och fettet är nästan inget heller, det är 0,1 gram. Och inget mättat fett, men det är gott om kolhydrat så det är 9,1. Men det kommer ifrån frukten då. Och fiber 0,3, protein 0,3, salt 0,05, vitamin är i alla fall 50% av rekommenderat dagligt intag. Höll på att säga det, tittar man på fibrerna och ripen där så kan man lika gärna dricka vatten. Därför lika lite fiber i det. Men här har man smaken i alla fall och nej, bakterier och annat som är bra för magen. Så jag skulle kunna rekommendera er och testa den och se vad ni tycker. Jag tyckte faktiskt att den var förbannat god att dricka. Så ni får ha det riktigt gött så ses vi i en annan video. Tjingeling!